13.56 äh, Mattes C. Jag vet, jag vet inte. Kanske Ja, ah, Mattes 2, B, C, Vux 5.107 Men jag ska räkna bara med B. Det är bara B som jag ska gå igenom. Eh, ja, den är lite speciell. Om vi kallar den här för ettan då. Tvåan. Uh, vi ska först titta på ettan. Den säger så här x halv är lika med y fem. Det betyder att x ska vara, om jag multiplicerar det med två, det med två så x är två femtedelar i Det är min. Men samtidigt x, x halv är också lika med Z delar. Så om jag multiplicerar det med två multiplicerar det med två så får jag x är lika med en tredjedel va? z ja. tredjedelar. Och då har jag två värden på x nu som jag kan sätta in i tvåan. Så om jag använder tvåan då. Tvåan. Jag använder tvåan nu. Så är det två x ja, är det med. y är... Aha, det var vart om. Jag skulle ha löst. Vi gör om. Vi gör om. Vi gör om allting. Vi skulle ha löst y istället därför jag vill ha bara... Okay. är 2, så vi multiplicerar med 5 multiplicerar med 5 så vi har 5 halv x är lika med y, det var den så om jag gör om här också, så att jag räknar z istället nej okej, okay. så nej den här också går bort så har jag 2 där, jag har 6 här. Om jag multiplicerar med 6, så, med 6, så har jag 3x. Eller sätta. Då så, nu kan vi fortsätta. Jag gör det fel lite där. 2x plus y, y är 5 halv. Eller 2,5 om ni vill. Och z minus z är det. Z är 3x är lika med 6. Som vi ser nu, 2,5 och, och uh, 2 är 4 och ett 4,5 minus 3. Så har vi 1,5x är lika med 6. Dviderar med 1,5. 1,560 med 15 och 4. Så x är lika med 4. Så har vi här nu. X är lika med 4. Och det är mycket, mycket enklare att lösa eh, i och z nu. Ska vi titta. Om vi löser in och då, om vi dubblar den här till 3, så I är i lika med. Jag ska använda 3 igen. Eh, 2,5. X, X är 4. Så vad är, vad är, y är lika med 6. Y är lika med 6. Nej, 10 är det. Förlåt. Jag tänkte på 1,5. 10 är det. Så y är lika med 10. Tar nästa penna. Om vi döper den här till 4. Så använder vi. 3 multiplicerar med 4 är lika med z, 12 är lika med z. z är lika med 12.